Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Div Simulator säsong 2 på min kanal. Och idag fortsätter vi då typ där vi avslutade sist. Utom jag har sålt av, jag har hållit på att sälja allt vi har hämtade förra sist. Och sen har jag köpt 7 stycken kamera. För det behöver vi då nämligen till detta uppdraget vi ska göra nu. Så 206 har vi. Jag har ingen aning var 206 ligger ens. Nej, 206 ligger in hit då. Bör det göra. Break. 5, ja. Jag ska kolla lite information också om detta huset. Känns som vi kan behöva nämna. Och fan, ingen parkeringsplats här heller. Vi ska kolla. Nej, notiser. Där. 206, 206, där. Antik potingkorridor, jobb. Vad är klockan nu? Hon är 5, ja vi säger 6 då. Fan, har inte någon brevlåda? Jo, jag tänkte väl. Så. Vi åker upp hit och ställer oss parkera. Och tur att det går fort också i uppförbacken. Eller? Så. Ja, och då går vi till 12. Och sen tar vi 6 igen. Så, nu har det gått ett dygn sedan vi var och satte dit kameran. Så nu ska vi då hämta kameran igen. Så, och sen ska vi se. $2. $23 ut. Vid 2 då. Vi två är då du ute här. Eller? Ja. Så vi sätter då klockan på typ 2. Vänta, det kan bli problem där. Ja, men då är han i alla fall i, oj, in the bedroom. Så kan vi bara vänta. Ja. Så. Nu ska vi in. Och det jag för mig. Vänta. Det kan bli problematiskt. Ja. Jag minns ju. Ja, så var det.
Så. Nej. We have a problem. Vi behöver hacking PDA:n. Jag misstänkte att det var någonting vi hade glömt. Så. Se. Då ska vi in köpa hacking PDA:n. Night Visions goggle. Den är inte billig. Så, bam. Vi ska dit. Så. Drive. Hit. Här ska vi svänga. Klockan är 3:30. Ja. Så. Fan, jo, här bort. Oopsie daisy. Min röst typ försvann där med. Hej, hej, Billan. Oj. Så, bam. Två. Så. Så. Bara vi låser upp dörren. Eller för här. Och sen går vi upp och sover igen. Vänta, två sa vi. Om vi tar ett. Och sen står man... Det gör vi. Och sen står vi... Tar oss in. Men kan jag få hoppa in i min bil? Tack. Så. För det tar ändå typ en halvtimme för mig att typ ta mig ner hit. Cirkus. Ja, 10 minuter tydligen. Ja. Ja, och sen bara för att. Är det? Fan. Ska inte han. Någonting på andra sidan väggen där. Fuck. Vi måste ut.
snacka om... Såja. Nu ska vi då bara... Då är det bara typ... Vad kan det vara? En sak kvar vi ska göra där inne, va? Ja, nej. Det är två saker. Vi ska hämta den där fucking kameran igen. Så... Så, bam. Så. Hade faktiskt kunnat springa, men... Ja, skitsam. Så. Bam, bam, bam. Och yeah, home! Och den bör vi ha fått typ S utropstecken på, tycker jag. B. Inte mer. Ja, det var snällt. Men ja, skitsam. Och sen då Black Bay. Ska vi se om det är någonting vi ska... Electronic Arts. Kitchen. Outdoor. Antik. Mm. Och vi hade... vad heter julklapparna också där inne vi ska ta. Så SpongeBob. Welcome back. Hej. Tog jag inte något mer än det. Okej. Okay. Jag för mig vi tog mer nämligen, men det kanske vi inte gjorde då. I don't know. Så, då ska vi svänga här. Då höll vi på att krocka igen. Så vi sätter typ... Okej. Okay. Jaha. Och så får jag väl givetvis... Måste vi sova hemma, givetvis. Time to get our cam. Ja, nu. Fetch it and bring it in. It's just the thing we need to wrap this up. Ska vi hämta kameran? Igen. Så ska vi... klockan 2 sa jag, va? Ja. Nej, jag gick in vid typ 1. Ja, hon var nog närmare 2 när vi var där inne. Men jag vill ha... Breakfast till in och så här. Så. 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 Nej, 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 nej. Detta blir galet. Så. Och så, då ska vi se, ja, vi kan väl hämta kameran och sen skicka den på Black Bay och sen då typ avslutar vi för idag och sen tar vi och hämtar resterande kanske i nästa gång, vi får se. Bra. Så.
Och hjälp. Och sen så då. Nu ska jag bara ha kameran. Var tvungen att resa det upp nu. Cut-off-detektet. Okej. Ska vi bara vänta då på att han går och lägger sig igen. Bra. Måste vi in en gång till och hämta vad heter julklappen. Så. Så. Ja, vi kan väl ta och då göra det sista här. För vi har typ bara en sak kvar, vad det är att hämta julklappen, tror jag. Vi ska undersöka det faktiskt. Om vi nu väl kommer upp till bilen. Där. Ja, julklappen är egentligen inget så direkt viktigt, men... jag vill ändå ha en liksom. Notis. 206. Break och steel painting. Ja. Den är klar. Då är det bara. Vänta. Vi ska kan sova först. Förresten. Det här blir skitbra. Så. Stor tag. Ja. Så. Ja. Jo, fastan. Så. Fuck. Ja, jag vet varför upptäckt nej, den vände. Okej, det är bra. Fan är min bil här. Ja, sen tar vi och springer hem. Så, home. Tick. Ej. Nej. Och nu står center mark with Black Bay. Okej, Black Bay. Car parts
Nej, electronics. Kitchen, outdoor, white. Vänta. Läst. Jo, men vi behöver fler vita paket. Okej. If you want a good car, you gotta disable the alarm. Och sen lägger vi den där. Stola car stealing level 2. Okej. Okay. Men om jag skulle, men då ska vi in där, skill car och sen den. Så. Och så car on 201 and it's got something inside that belongs mm-hmm. to us. Vänta, måste inte jag ha en sån då? Och den ska vi ha sen, ja. Och, ja, precis. Men först ska vi köra och sälja tavlan. Ja. Welcome back. Och jäklar, bra pris för men nani. Nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort om uppklippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi i övermorgon i något helt annat på min kanal. Så ni får ha så bra slang här. Okej. 2-0 igen. Okej.